310 saknas. Det blir väl lite mer, ja. Får vi ringa till något då? Ja, vi hoppas att du inte bygger på någon här. Men jag vill sluta med det. Vi kunde applådera. Ja, no problem. Nej, du landar inte. Men jag ska kolla på det.
mig till alla fall på köpare på hållet. Vem var det? Det är min, ja, min önskepull. Jag har på liksom 2 år och skulle fara över. Var det en lappar från nummer 2 som du har tagit dig sekretariat.